Tjenare! August Sundberg heter jag. Kommer från Borlänge som vi kanske är. 21 år gammal. Jag har precis slutat träna. Jag lider av något som heter Darwin-stelhet. För varje gång jag har tränat och man blir varm och sen så kommer man ner och sätter sig i soffan. Och så sitter man här i 10 minuter. Sen kommer man på att jag ska ha något i köket eller vad fan som helst. Då går jag precis som den här posten över apa till människa. Alltså jag börjar och sen när jag är framme i köket så är jag ungefär här. Som ni ser så är det fortfarande inte helt klart. Jag har bott i Stockholm i 1 år. Jag har precis lärt mig vad KEF betyder. Ni vet vad det betyder eller? Ja. Bra, det visste inte jag. Jag slängde in det lite när som helst. Det var någon som skulle komma på besök. Ja men fan vad kul, det blir helt KEF. Jag hade ingen aning om det. Skrev på Facebook till någon. Fan grattis, jag blev en pojke, vad KEF. Sen fick jag lära mig vad det betydde. Och då fattade jag inte heller riktigt. För att någon förklarade för mig att man skulle röra på händerna. När man sa det för att ge mer effekt. Men jag trodde att man skulle göra det efteråt. Så jag sa, men fy fan vad KEF. Det var också fel tydligen. Men sen lärde jag mig den här hiphop-grejen liksom. Ja, fan vad KEF. Då var det ute att säga det. Jag är ett stort fan av tecknat. Speciellt när jag är bakis. Brukar kolla på Tom och Jerry. Är det någon annan som gör det? Ja. Och något jag tänkt på Tom och Jerry. Det är hålet som han bor i. Har ni tänkt på vad perfekt utskuret det är ur väggen? Någon måste ju ha sett till det. Alltså hur kom det dit? Är det någon som har kommit förbi och nej men du vi ska skura ur här lite. Varför då? Nej men mäklaren måste ju ha stått och för det där med fötterna. Ja men köket ligger där borta och ja. Det här nej, det är ingenting, det är bredbandsuttag. Eller gick de och när de skulle få Byggmax stod det liksom 50% off. För den här. Ja men du vet vad den här. Fan det blir skitbra. Det är ju det är hål i den här så vi kan ta den, det blir billigare. Då kan man hon i kassarna liksom. Ja, alltså ni vet att det är hål här så det kan komma in ohyra och sånt. Så det blir inget bra. Nej, alltså fortfarande inte. Och sen, de vet ju att det finns där. Så de sätter dit råttfällor och grejer. Sätt dit en bok eller bara en planka så att ohyran försvinner. Jag längtar till det avsnittet då arga snickan kommer hem till Tom och Jerry. Han kommer dit, han ställer sig och pratar med den här, man såg aldrig hon som bodde, man såg bara halva kroppen. Han står där och pratar med en halv kropp. I det skottet så är hon bakom en diskbänk. Och så står, ja fan det här det ser inget bra ut. Och sen kommer han fram. Och vad i helvete är det här? Det är rent livsfarligt. Här kan det komma ohyra och maskar och pjäxor och ungarna kan få kolera och helvete. Ni kommer sprida digerdöden till hela jävla området. Tack så mycket för mig. Oj, så heter jag.